Idag förväntar vi oss att ha tillgång till internet överallt, inte bara i hemmet. Vi vill kunna läsa produktrecensioner när vi står i butiken, strömma musik när vi springer löprundor och se på film när vi åker tåg. Att plötsligt sakna tillgång till internet kan kännas frustrerande och det är svårt att föreställa sig en värld utan det. Internet kom till Sverige under 80-talet och slog igenom på allvar 10 år senare. Det var då den breda allmänheten fick tillgång till e-post och kunde börja surfa på webben. Hem-PC-reformen gjorde det billigare att skaffa en dator och svenska folket omfamnade alla möjligheter som internet lanserade. Postorderkataloger byttes snabbt ut mot nätbutiker och semestervykorten byttes ut mot digitala hälsningar via e-post. Men internet har faktiskt funnits betydligt längre än så. Själva idén nedtecknades redan på 60-talet av den amerikanske psykologen och datorforskaren Joseph Licklider. Han arbetade då för försvarsmyndigheten ARPA, Advanced Research Projects Agency. Där utvecklade han idén om ett världsomspännande nätverk av datorer som skulle kunna kommunicera med varandra. På den här tiden pågick samtidigt det kalla kriget mellan USA och Sovjetunionen. Det fanns en ständig beredskap utifall någon av stormakterna skulle starta ett kärnvapenkrig. Välfungerande kommunikation var därför av högsta vikt. Rädslan för att fienden skulle kunna sabotera telefonnätet gjorde att USA efterfrågade ett alternativt kommunikationssystem. Lösningen blev internets föregångare, ett nätverk som kallades ARPANET efter ARPA. Under början av 70-talet växte ARPANET i takt med att amerikanska forskningsanstalter och laboratorier anslöt till nätverket. 1973 blev nätverket internationellt när även ett norskt forskningscentrum kopplade upp en dator. Det som var så revolutionerande med ARPANET var sättet som datorerna kommunicerade med varandra. För att skicka ett mejl från en dator till en annan behövdes inte längre någon direkt koppling mellan de två datorerna. Datorerna behövde inte heller vara kopplade till någon gemensam centraldator. Detta var en stor fördel ur ett säkerhetsperspektiv. Sättet som datorerna kommunicerade med varandra gjorde att det inte fanns något nav som kunde attackeras för att slå ut all kommunikation. Samma princip ligger till grund för dagens internet. Principen kallas ett distribuerat nätverk och är en av uppfinningarna som har varit helt avgörande för internets genomslag. En annan sådan uppfinning är det så kallade internetprotokollet IP som uppfanns av amerikanerna Vint Cerf och Robert Kahn. Internetprotokollet standardiserade hur datorerna skulle kommunicera med varandra. Med internetprotokollet får exempelvis alla internetanslutna datorer en egen IP-adress. Det är en adress som vanligtvis skrivs med 12 siffror. Den fyller ungefär samma funktion för din dator som telefonnumret gör för din telefon. För att du ska kunna ringa dina vänner måste du känna till deras telefonnummer. För att era datorer ska kunna kommunicera måste de känna till varandras IP-adresser. Vint Cerf och Robert Kahn ligger också bakom ett annat protokoll, det så kallade TCP-protokollet, Transmission Control Protocol. Det är tack vare det protokollet som vi kan säkra att datan som vi skickar på internet faktiskt kommer fram. Om du vill skicka en bild över internet skickar du inte bildfilen i sin helhet. Din dator delar först upp bildfilen i flera små så kallade paket. Datorn skickar sedan paketen till den mottagande datorns IP-adress. TCP numrerar alla paket så att mottagarens dator kan pussla ihop bildfilen igen. Det händer nämligen att paketen kommer fram i en annan ordning än den de skickades i. På internet kan två paket färdas olika vägar trots att de ska till samma mottagare. Jämför det hela med när du skickar vanliga postpaket. Vissa postpaket går med flyg medan andra går med lastbil beroende på var det finns kapacitet. Samma princip gäller för datapaket på internet. Tack vare TCP får mottagarens dator till slut alla paket som behövs för att bygga ihop bilden som du skickade. Skulle några paket ha försvunnit på vägen kan din dator skicka om paketen som saknas istället för att behöva skicka om hela bilden. Allt detta sker helt automatiskt och utan att vare sig du eller din vän behöver tänka på det. Och det har vi dessa fantastiska uppfinningar från 60- och 70-talet att tacka.